morgon och välkomna till den sista och sjunde dagen i vloggveckan. Jag ska vara helt ärlig, idag är det måndag och jag skulle ha gjort den här vloggen igår i söndags. Men jag mådde väldigt dåligt så jag hade verkligen ingen lust att vlogga igår. Och det handlar inte alls om att jag inte vill visa upp de dåliga sidorna eller att jag vill framstå allt som att det är bra. Det handlar inte alls om det, utan det var bara att jag mådde väldigt dåligt och alltså jag kunde inte vlogga. Jag ville bara vara i fred och inte filma mig själv. Men jag ska ändå vara ärlig med att säga att jag mådde väldigt dåligt igår. Jag hade en väldigt dålig dag med min ätstörning. Idag så ska jag i alla fall göra den här vloggen. Jag hoppas inte att det gör någonting för er att det inte blev en vlogg igår. Jag känner att det viktigaste kanske ändå är att det kommer en vlogg varje dag i en vecka. Och det kommer det göra ändå. Så vi kör idag istället. Så idag är det alltså måndag och klockan är 11:30. Men det är så fint väder idag. Alltså det är verkligen soligt och varmt. Jag ska se hur varmt det är idag. Det är 15 grader alltså. Jag har suttit på balkongen hela morgonen. Jag har hjälpt mamma att fortsätta rensa lite bland hennes kläder. Jag vet faktiskt inte vad som kommer hända idag och vad vi kommer göra. Vi har inte direkt några planer så på vad vi ska göra, så du får helt enkelt hänga med och så får vi se vad som händer idag. Jag tänker att vi helt enkelt hörs om en liten stund när det faktiskt händer någonting, för nu så vet jag verkligen inte vad jag ska göra. Jag ska nog antagligen bara sitta här i soffan och kolla lite på mobilen. Here's to the good days. Here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water. Okej, nu är klockan 3:20 och som ni såg så åt vi lunch på balkongen och sen fortsatte vi och sitta på balkongen till nu. I alla fall, nu så vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska väl göra lite så här små saker. Inget speciellt egentligen tror jag. Men vi ska väl i alla fall snart fixa middag. Och då ska vi göra något recept som mamma hade hittat. Det var typ biffar, fast inte köttig biffar, med typ squash och fetaost. Så jag tror vi ska göra det till middag alldeles strax. It's too late not to let it go, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Nu har vi ätit middag som ni såg. Det var jättegott verkligen. I alla fall, alltså ser ni det här kaoset? Det här är alltså massa kläder som jag har lagt här som är rena, alltså som jag ska lägga in i min garderob. Och så har vi golvet här också. Det här är använda kläder, så det ska jag väl lägga i tvätten eller någonting. Så jag ska ta och ta hand, alltså gud. Ja, men jag ska ta och ta hand om det här nu. God morgon hörni, nu är det dagen efter, klockan är 10:40. Jag tänkte att jag ska fortsätta på den här vloggen idag, eftersom att jag inte filmade så himla mycket igår. Även om det ska vara en vloggvecka och jag egentligen ska filma en dag, så känner jag att jag hellre filmar i 2 dagar. Så att den inte blir så himla kort, den här sista vloggen. Så jag har ätit frukost och suttit i soffan ett tag och tagit det lugnt. Jag har faktiskt beställt en klänning från Biancas kollektion med Nelly, för jag har verkligen inga klänningar som passar längre. Och jag mår jättedåligt över det. Men jag vill inte prata om det så mycket nu. Jag måste ha nya sommarkläder helt enkelt. Så jag beställde faktiskt en klänning därifrån. Nu så tänkte jag sätta mig och
redigera. Och egentligen så måste jag redigera hela dagen, så det kanske inte blir så mycket filmning idag heller. Men jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Men jag måste verkligen börja redigera på den här vloggveckan. Och jag håller på med en vlogg som ska upp innan, så jag måste verkligen komma igång lite och redigera allt så snabbt som möjligt, så att den här vloggveckan kan komma upp snart. Vi kör på lite iskaffe och så sätter jag mig och okej, nu är klockan 3:10. Jag har precis redigerat klart den videon som jag höll på med. Alltså den videon som kom upp innan vloggveckan. Den är jag klar med. Jag har gjort thumbnail och beskrivning och taggar och allt sånt där. Så den är helt redo för att laddas upp. Jag ska inte ladda upp den riktigt än. Jag ska vänta lite tror jag. Och så har jag först över filerna till första dagen i vloggveckan. Så jag ska börja redigera på den. Men först så tänkte jag öppna ett paket med från Svensk Hälsokost. Ja. Jag sa ju förut att jag hade beställt en påse som heter typ nutmilk bag för att göra egen juice. Och det är då den som har kommit här. Här har vi då nötmjölkspåse. Alltså det låter skitkonstigt. Så det man ska göra är att man ska, jag mixar det som jag vill ha i min juice. Och sen så lägger jag i det i den här påsen. Och sen så drar jag åt. Och kramar ur så ska det komma ut bara vätskan så att det inte blir bitar i och så vidare. Så att det blir en helt slät juice. Nice, nice. Den ska jag testa. Och sen så köpte jag också sån här kakao nibs. Så det här är liksom kakaobitar typ som ska vara bra. Kakao är ju bra för allt möjligt. Så det här tänkte jag faktiskt ha i min müsli som jag gör själv. Så det ska jag testa. Så det var det jag beställde. Nu så tänkte jag sätta mig och fortsätta redigera på den första videon i vloggveckan. Nu är klockan 9 och jag har ätit middag och sen har jag bara typ legat i soffan och tagit det lugnt egentligen. Kollat på Grey's Anatomy. Jag har blivit klar med den videon som jag höll på med. Eller ja, det har jag redan sagt tror jag. jag har i alla fall bara tagit det lugnt och typ inte gjort någonting speciellt. Jag tänkte faktiskt att jag skulle avsluta den här vloggen här. Och därmed också avsluta den här vloggveckan. Tyvärr, alltså den här veckan har gått så snabbt. Och det har varit så kul att vlogga varje dag. De senaste dagarna i den här vloggveckan så har jag dock varit lite på, alltså jag har varit lite trött och inte orkat filma så mycket och så. Men jag hoppas att ni i alla fall har tyckt om de här videorna ändå. Det har ändå varit väldigt kul att vlogga så här mycket. Och så ska jag också säga ett sista tack för 500 prenumeranter. Som är anledningen egentligen till att jag gör den här vloggveckan. För att fira 500 prenumeranter. Men därmed tack för att ni har kollat på den här vloggen och den här vloggveckan. Nu vet jag ju dock inte om ni har kollat på hela vloggveckan eller om ni bara kollat på den här videon. Men oavsett, tack för att ni har kollat. Ni får jättegärna prenumerera på kanalen och gilla den här videon om ni har tyckt om den. Och så får ni ha det så jättebra tills vi hörs i min nästa video.